scene in the camp for war addicted. Talk of homage injected, convicted. Trick second om min lilla schweiziska ficknick. Brukade drömma om att bli större, stark och lika lång som Robin Hood, otäckt när Kevin Costner egen hell för Big och Salong. Och skaffa båge, bil och filmposten. Gått från pojksträck och indragen veckosläng till pumpat Wu-Tang, snackat fäcket och släng. Numera gör man det ingenting ens, men tar det till toppen. Lil Wayne, Fuglesang. Plankar istället för SE-biljetter, bandet och grännernas blend. Vem på kassetter, kan du sen checka disk med en tur. Dräpper min tablett, hårdräkt, kängräs och låtsas det på cigaretter.